så är det klart för start i Casino Cosmopol, svensk derby 2009. De är iväg. Snabb start av nummer 6, Saltessio, som tar täten för 2 Handsome Hawk. Där framme också Inchi Line, nummer 9, och nummer 3 Hot Chestnut. Så följer 10 Ellis Led. Men det är 6 Saltessio som har täten för 3 Hot Chestnut. Där är 2 Handsome Hawk. Där är 9 Inchi Line. Utan på hästar nummer 12 Castle Sting. På väg, vi öppnar på 25 blankt. På väg in på upploppet för första gången med nummer 6 Saltessio tillsammans med 3 Hot Chestnut, 9 Inchi Line, 12 Castle Sting. Bakom dem 2 Handsome Hawk, 10 Ellis Lad, 15 Novacon, 8 Touch of Hawk. Det är 3 Hot Chestnut som tar över nu tillsammans med 9 Inchi Line och 12 Castle Sting. 24,8 nästa 400 in i stallsvängen. 3 Hot Chestnut i täten. Inchi Line attackerar, tar över. Nummer 9 Inchi Line i täten nu före 3 Hot Chestnut och 12 Castle Sting. Så följer 2 Handsome Hawk och 10 Ellis Lad, 6 Saltessio, 8 Touch of Hawk, 15 Novacon. Så följer 7 Beluga. 26,2 nästa 400 in på bortre långsidan. Fortfarande med 9 Inchi Line före 3 Hot Chestnut, 12 Castle Sting, 10 Ellis Lad, 6 Saltessio, 2 Handsome Hawk, 8 Touch of Hawk, 9 Inchi Line och 3 Hot Chestnut i första par där bakom. 10 Ellis Lad och 6 Saltessio, 2 Handsome Hawk. Fortfarande 3 Hot Chestnut och 9 Inchi Line, 10 Ellis Lad, 25,7 nästa 400 in i upploppsvängen. Nummer 3 Hot Chestnut håller en dryg längd till 10 Ellis Lad, 6 Saltessio i trea, 4 är 2 Handsome Hawk. På väg in på upploppet med nummer 3 Hot Chestnut före 10 Ellis Lad, 2 Handsome Hawk. Långt ut i banan kommer också nummer 13 Sligo Star, 25,6. Sligo Star och Handsome Hawk, 2 eller 13, 2 eller 13, 2 Handsome Hawk, 13 Sligo Star, 2 Handsome Hawk. Fredrik Johansson gör det igen. 2 13 8, 2 13 8. Han gjorde det igen, Fredrik. Vilken fantastisk